Hallå? Hej! Hej! Är du fortfarande ute på turné med Charlie eller? Nej, jag kom precis hem. Jaha, okej. Okay. Ja, fan, jag saknar så jävla mycket alltså. Ja, men ska jag ringa och snacka med honom eller? Ja, men gör det då. Eller, tycker du? Jo, men jag ringer och snackar med honom. Ställa mitt appel här. Mitt appel som är där, cut it start. Yeah. Hi. Oh, hi, what's up? I just got off the phone with Etsia. Yeah. She's still thinking about you, and since I know what you think about her, maybe you should give her a call. Okay. Yeah, okay. Alright, later. Yo, we're not left, our key are left. You're deaf.